Rätt in i hetluften här nu. För första rubriken kommer alltså gälla 500 000 kronor. Precis. Här kommer rubriken. Ja, vi trodde att det var René Descartes. Det trodde vi, ja. En fransk filosof i sånt fall. Yes. Det där är René Descartes och ni har 500 000 kronor! Jävlar! Fan vad gött! Ja, det var nice. Okay.